För 6 år sedan drabbades piloten Emily Bonin av livmodershalscancer. Tillsammans med 2 vänner startade hon ett välgörenhetsprojekt för att stödja cancerforskningen och inspirera fler kvinnor till pilotyrket. Jag fick mitt cancerbesked 2010 och opererades samma år. Och då var ju målet att bli friskförklarad 2015. Så när det började närma sig 2015 så ville vi fira lite, jag och mina vänner. Så vi bestämde oss för att göra en kalender där allt överskott utav försäljningen ska gå till cancerfond. Mestadels har det varit väldigt mycket positiv respons. Folk som tycker att vi gör en bra sak för en bra sak. Sen självklart så har vi fått lite negativ respons också, där man tycker att vi ska inte hålla på med genus och det ska vara män med också. Hur pass viktigt tycker du att det är att lyfta fram att pilotyrket även är till för kvinnor? Det är väl jätteviktigt. Jag tror att mixen av män och kvinnor i cockpit är den bästa mixen. De har fått en del kritik för att manliga piloter inte har fått vara med i kalendern. Men tanken är att de vill lyfta kvinnliga piloter eftersom att det är en minoritetsgrupp. I kalendern för år 2017 kommer en cancertyp att uppmärksammas varje månad. Och varje månad har sin egen färg. Och även fast 2017 inte har börjat ännu finns det redan planer på hur 2018 års kalender kan komma att se ut. Vi har väl kanske en liten idé om att försöka göra en kalender där vi försöker lyfta fram canceröverlevare, sådana som jag som jobbar inom flyget.